Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Blue Village familjehotell vid stranden, cdom.com, hemelektronik, mobiltelefoni, film och musik, och lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet. Är det sommar. Det är den 1 juni och ikväll i Bingolotto så kan du bland annat vinna den här bilen. Det är en Golf värd över 204 000 kronor. Vill du ha chansen på den och mycket, mycket mer och inte ha den lotten så är det ingen fara. Det är bara att gå in på bingolotto.se så löser det sig. Och ikväll så har vi ett nytt husband med oss. The Completels! Välkomna hit, grabbar. Tacka. Välkomna hit, grabbar, sa jag. Tack så hemskt mycket, Marie. Carl Martindal, hur känns det att vara här? Fantastiskt, jättemysigt. Ja, ni ser ut att vara lite härligt. Ni sitter ner där och ser avslappnade ut. Mm, ja, det är grymt faktiskt. Ni ska bjuda på lite Beatles-stämning lite senare, eller hur? Det är absolut det vi ska göra. Ja, det är faktiskt värt en applåd. Vem älskar inte Beatles? Ja, och det händer faktiskt inte bara grejer här i studion ikväll. Det händer en hel del i Leksand. Det pågår nämligen en slags bingolottofestival där idag. Och Linda Bengtsing befinner sig där just nu, så jag säger hej Linda! Det pågår nämligen en slags bingolottofestival hej! Där idag. Hej! Och vi har en sak att säga till dig, Marie. Ja. Hej! Hej! Vi är ganska högljudda här i Leksand. Vi är inte bara det, utan vi är otroligt vackra. Ja, nu hejar de på sig själva här. Det är en liten fördröjning kommer bli hela kvällen. Får vi höra ett hej från er också, kanske? Ett, två, tre. Hej! Det var trevligt. Er ser ju inte vi just nu. Och där är ni, vad fina ni är. Alltså, vi har haft det så fantastiskt här idag med sol. Jag har sjungit mina bästa låtar. Se vad glada de blir då. Och snart så ska vi spela bingo allihop. För det är nämligen väldigt vanligt här i Leksand. Att man går man ur huset för att sitta ute och vinna lite härliga vinster. Ja. Du Linda. Linda. Ja. Det är ju bingolottofestival där idag. Hur har dagen sett ut? Vad har ni gjort? Alltså det har varit himla massa just på den här platsen vid det här företaget som ligger här bakom som vi kanske råkar få med sen i alla fall. Det har byggts Lego, det har hoppats i Hoppborg, det har uppträtts av lokala förmågor, det har uppträtts av Linda Bengtsing. Alltså det har grillats korv, det är bjuds på socker, va? Det har varit oändligt. Jag har inte hunnit med någonting knappt, för jag har ju varit och klätt mig i 7 delar minst som den här Leksandsdräkten är. Ja. Linda. Men jag tror att alla andra har haft det hunnit med allt. Du är jättefin och jag ville prata mer om din dräkt lite senare. Men nu, hörni. Nu kör vi. Ikväll kommer Marie att låta ut en resa till Mauritius och massor av hemelektronik för 100 000 kronor. Och resor till bland annat Paris bland bingoraderna. Bakom luckorna finns det chans på resor och bilar samt färgfemman där toppvinsten är 1 miljon kronor. Så stannade jackpotten på 667 102 kronor. Och för de här pengarna så skulle du kunna köpa mer än 398 bromsskivor till din bil. I alla fall om du handlar på ett av de större svenska varuhusen för bildelar. Eller så skulle du kunna lägga pengarna på fler än 42 resor till Alperna. Var det uppdelat på 8 dagar? Det här betyder att du kan vara i Alperna i hela 336 dagar. Och vet ni vad det bästa är? Det slutar ju inte där, för det här kan räcka till mycket mer, för nu har jackpotten satt igång och stiga igen. Och vill du vinna de här pengarna så ska du ringa in på 099 315 80. Och som ni ser så är det ju faktiskt bara 5 luckor kvar, så chansen att hitta jackpotten är stor. Så vill du bli rik ikväll och ha en bingolott, ring in på 099 315 80. Nu tycker jag att vi ger en rungande applåd för kvällens gäster! Här borta sitter Irene från Nordmaling som ska stoppa miljonhjulet senare. Hej! Hej! Hur står det till med dig då? Stoppa bra. Det är bra. Jajamän. Du har med dig lite stöd ikväll. Vem är det? Det är ditt barnbarn, Jessica. Hej, Jessica. Hej.
Är du nervös för mormorskur? Ja, lite grann kanske. Ja. Ja, du kan ju vinna 1 miljon. Vi håller ju alla tummar och tår vi har, Irene. Ja, tack. Så återkommer vi om typ en timme. Ja, just det. Ja. Och här sitter kvällens gästartist, Anna Stadling. Tack. Välkommen hit. Tack så mycket. Så himla kul att du är här. Ja, vad roligt att vara här. Och vad kommer du bjuda på? Jag ska sjunga en låt som heter Älskar dig, som är första låten från min senaste skiva som jag släppte i mars. Ah, vad härligt. Mm. Och jag undrar ju sådär, har du spelat bingolotto förut? Hör du, det var oerhört länge sedan. Så att, nu ska jag ta lite snegla här hur man går till. Gör det nu, för nu så spelar vi ettans bingo. Inredning för 15 000 eller köksdesign för lika mycket står på spel i kvällens första bingo. Här finns också en semesterresa för 25 000 kronor. Och med 5 i rad på detta stället vinner du en Volkswagen Golf värd nära 205 000. Lycka till! Bertil 11, etta etta. Niklas 44, 4, 4. Olof 61, 6, 1. Ivar 27, 2, 7. Bertil 15, 1, 5. Olof 65, 6, 5. Du ser ut att veta vad du gör här i alla fall, Anna. Ja, det ser bra ut. Gustav 47, 4, 7. Och här ser vi då Leksand. Ja, Linda är fullt upptagen med att dutta. Niklas, 43, 4, 3. Niklas, 31, 3, 1. Och får ni bingo, ring in på 099 432 32. Gustav, 46, 4, 6. Bertil 12, 1, 2. Ivar 18, 1, 8. Niklas 38, 3, 8. Gustav 55, 5, 5. Bertil 13, 1, 3. Här har ni IFK Hindås. Tjena tjejer! Hej! Bertil 8, en enkel 8. Ivar 23, 2, 3. Niklas 41, 4, 1. Jessica, det ser ut som att du har en 4 där. Vad ska du ha? 59. 59. Men det blir Ivar 16 istället. 1, 6. Olof 66, 6, 6. Nej, vad härligt. Hej, hej. Ja, där var någon i Leksand som fick bingo. Gustav 58, 5, 8. Olof 63, 6, 3.
Bertil 9, en enkel nia. Gustav 51, femma etta. Niklas 42, 4, 2. Ivar 20, 2, 0. Åh, det var någon som fick bingo där i Leksand. Och där blev det faktiskt bingo. Och har ni fått fem i rad, ring du in på 099 400 32 32 så kan ni vinna mycket mer. Ikväll har vi med oss vår luckvägg och som ni ser så är det 7 luckor. Och bakom en av de här luckorna så finns ju som vanligt färgfemman och där är toppvinsten 1 000 000 kronor. Så tveka inte och ring om du har fått bingo. Tack, The Completels! Och Kalle som var där på scenen också, så tjusig. Tack snälla. Tack. Ska vi kolla om vi har med oss Linda igen? Kalle som var där på scenen också, så tjusig. Tack snälla. Hej Linda! Ska vi kolla om vi har med oss Linda igen? Hej! Vi har fått bingo här. Får jag göra en liten bingo-intervju? Ja, kom. Fanny! Det är skönt att du inte väntar på svar. Det är kanon. Nej, jag har inte tid. Fanny, grattis. Tack. Vet du vad du har vunnit? Har du sett det här? Nej. Ny bingolott! Vi kan ses här på torget igen! Jippie! Vad roligt, grattis! Fanny har ju också någon slags... Ja, hon har också någon slags Leksandsdräkt. Vad gör du när du har de här kläderna på dig? Tävlar. I vilken sport? Gymnastik. Gymnastik. Säljer ni lotter också? Ja, vi har gjort det. Ni har gjort det? Mm. Ja. Vad bra. Är du bra? Är du bäst? Ja, grattis Fanny och Linda, vi hörs snart igen. Och ni glöm inte att vi har en jackpot som tickar på här. Den är snart uppe i 673 000 kronor. Så har du en lott och vill få in de här pengarna på ditt bankkonto, ring då in på 099 315 80. I augusti så kommer The Completels att hylla sina hjältar i The Beatles med en turné i 60-talsgruppens hemstad Liverpool. Vi är sjukt glada att de kom till oss först. Mina damer och herrar, The Completels!
Det är Completens. Vilket drag, så härligt. Jag säger hej och välkommen till Bingolotto. Vem är du? Hej på dig, Marie. Jag heter Hans Lindblad. Hej Hans. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Örebro, eller lite utanför Örkeskil. Jaha du. Du, hur har din dag varit då? Den har varit skön. Och vad har du gjort? Ja, så lite som möjligt. Ja, så ska jag söndag vara, det är ju vilodag. Jag är pensionär, så jag gör inte så mycket. Ja, men vad skönt du. Men nu ska du få göra någonting i alla fall. Ja. Du ska få välja en lucka. Vad trevligt. Och du är ju först. Jag är först, hörde jag. Ja, så du får ju välja vilken av de här 7 luckorna som du vill. Jag tar nummer 6. Nummer 6? Ja. Hans, där har vi Sverigelotten. Ja, se där, ja. Här kan man ju vinna någon bil eller kontanter eller en resa. Ja. Och du ska få välja en lott här. Vi har nämligen 25 stycken lotter. Då tar jag nummer 16. Nummer 16. Ja. Och så håller vi tummarna och så skrapar vi. Mm. Okej. Okay. Vi ser där, om vi ser att du har chansen på 25 000 kronor i kontanter eller en resa för 15 000, och det avgörs nu. Åh! Hörru du, Hans, du vinner 25 000 kronor i kontanter. Toppen. Eller hur? Äntligen. Ja, äntligen har du väntat på att vinna någonting stort. Jag väntar i 20 år snart. Ja, nu har du vunnit pengarna, Hans. Ja, just. Jag tackar och bugar. Grattis! Toppen. Ha det bra! Hej! Hej, hej! Hallå! Vem är du? Hej, jag heter Leif Deblin. Hej Leif! Var ringer du ifrån i Sverige? Öresundsbro, mellan Enköping och Uppsala. Tackar för det och välkommen till Göteborg. Tack för det. Du ska få välja en lucka. 1, 2, 3, 4, 5 och 7 har vi kvar. 5 låter bra. 5, då tar vi den. Hemelektronik för 20 000 kronor dig. Ja, det är det. Du tack får ju hemma. Välja nya grejer till ja, en TV, Blu-ray-spelare, DVD-spelare, vad du vill för 20 000. Det låter jättebra det. Ja, men jag vet. Ha det gött, Leif. Tack tillsammans. Ha det bra. Tack. Hej. Och det är faktiskt så här att ni får plocka upp lotterna och era pennor igen, för nu så kör vi tvåans bingo. I kvällens andra bingo hittar vi en härlig vinstkavalkad. Eller vad sägs om mat för 5 000 kronor. En matig gourmetkryssning för 8 000. Ny hemelektronik för 10 000. Eller så får ni åka till solen. Och då kan ni ta med vem ni vill, för den resan är värd 15 000 kronor. Till 11, etta, etta. Ivar, 27, 2, 7. Niklas, 36, 3, 6. Olof, 73, 7, 3. Niklas, 40, 4, 0. Gustav, 55, 5, 5. Vi är live från Leksand där. Det ser soligt och härligt ut. Hyra ut min mat. Ivar, 21, 2, 1. Pluppa så bra. Ja. Ja, vi tar det sen. Vilken kväll de har där i Leksand. Olof, 61, 6, 1. Och Linda hör mig cirka ett halvår senare. Det är härligt. Olof, 69, 6, 9.
skivar 23, 2, 3. Hur går det, Anna? Ja, du har en trea som bäst här. Det är väl det. Hur går det för dig? Bertil 12, 1, 2. Jo, men jag har också trea som bäst. Ja. Men det var någon i studion som fick bingo här redan. Sant? Grattis! Wow. Bertil 10, 1, 0. Bertil 10. Så det är lite spritt på min låt i alla fall. Ja, det är spritt här. Gustav 51, 5, 1. Nu är 4. Nu var det 4. Du ska ha 28. Och du, oh, du väljer vinsten för 50 000, Anna. Kom igen. Olof, 64, 6, 4. Det hade varit något. Ja, det hade varit något. Ivar, 29, 2, 9. Jag är ju ett nummer ifrån. Det var en spö. Va? Får ni bingo, ring in på 099 400 32 32. Bertil 4, en enkel 4. Nu är jag nära här, jag ska 18. Då får jag åka på semester. Ja. Vi ser. Ivar 30, 3, 0. Olof 66, 6, 6. Och det är de här luckorna ni har chansen på, alltså om ni ringer in och har fått bingo. Niklas 32, 3, 2. Niklas 42, 4, 2. Olof 75, 7, 5. Gustav 48, 4, 8. Ja. Linda bjussar på massage också. Här ligger man i lä. Ivar 25, det var nära igen. 2, 5. Gustav 49, 4, 9. Ivar 17, 1, 7. Där var nära för mig där. Bättre lycka nästa gång, Anna. Där blev det bingo. Och har du fått en fullmarkerad vågrätt rad, ring du in på 099 400 32 32. Fem luckor har vi kvar. Och ja, ni märker ju att färgfemman har ju inte gått ut än. Så det har fortfarande chansen på 1 miljon kronor. Så har du fått bingo. Ring in på 099 400 32 32. Vi tackar för musiken. Det kom lite ens. Tack så mycket. Kalle. Vet du hur många gånger du har varit med i Bingolotto? Ja, som artist har jag varit med 2 gånger, vet jag om. Och sen så har jag haft med en låt som en reklamlåt för er i x antal år däremellan. Något sånt. Ja. Du, jag råkar veta att den absolut första gången du var med i Bingolotto, det var i oktober 1993. Och vi har faktiskt gått ner i programarkivet och letat fram ett litet klipp från det här programmet. Nej. Håll i hatten nu, Kalle. Ja. Vårt huvuddansband idag är ju Drifters, men nu har vi en kombination av barndansband och popgrupp på scenen. Här kommer från Bankeryd The Flying Eagles med Filippa. Häftigt. Vad sjukt. Minns du det där eller? Ja, jag minns det, men jag har inte sett det sen jag var där. Nej, vi kan säkert ordna någon slags kopia på det. Ja, det vill jag gärna ha. Det var helt en grej. Du är barndansband också, vart ni där också? Ja, det var spännande. Och ni, nu får ni plocka upp era lotter. Har ni inte skrapat fram ert serie- och lottnummer än, så är det hög tid nu. Det kan nämligen vara så att det är du som får välja vinsten. För er som själva får välja vinsten finns det bland annat
en fotobok på nätet, en inspirerande teaterkryssning, nya möbler till vardagsrummet, en resa till soliga Mauritius. Eller så slår ni till och skaffar ny hemelektronik för 100 000 kronor. Det här var bara ett axplock. Det finns fler vinster i vinsttidningen på bingolotto.se. För att få välja vinster för 75 000 kronor, då ska jag serie och lottnummer 2216, 15 442 och för att få välja vinster för 100 000, då ska jag serie och lottnummer 2217, 42 949. Grattis! Nu så är vår jackpot snart upp i 683 000 kronor. Vill du ha chansen på de här pengarna så ska du ringa in på 099 315 80. Det är så att de här pengarna skulle kunna räcka till hela 1500 boxningssätt innehållande boxningshandskar och såna här sandsäck som man slår på. Och på tal om boxningshandskar och sandsäckar så ska vi nu få träffa Iron Mike som började sitt liv i mörker men som nu har hittat ljuset tack vare en boxningsförening i Höllviken. Kolla. När jag började ta droger så hade jag en hel del pengar och kunde festa. Och det var så att det blev värre och värre och värre. Och till slutet var det frågan om jag skulle kunna överleva. Jag använder kokain. Och kokain är en stimulans så man blir high och glad och sånt. Men så sen tar du den gång på gång på gång till slutet. Det är inte roligt mer. Försöker du hitta det igen. Och det är det som kan ta livet av en. Man blir beroende. Och då bestämde jag mig för att då är det dags att sluta och söka hjälp. De kallar mig Iron Mike för jag slår hårt. När jag började träna så tränade jag olika kampsporterna. Tränade karate i många år och tre svartbälte. Sen kom jag över till Ken och Christer på Höllvikens boxningsklubb så hade jag hittat mitt hem. Alla hjälper varandra, alla ställer upp för varandra. Men vi tillåter och vi tolererar inte att man tar droger och så. Då åker man ut. Det har gett mig en trygghet genom att jag kan gå där ner och vet att jag är accepterad fastän jag är 70 plus. Och den har gett mig en trygghet som jag inte hade haft annars. De blir inspirerade av mig på grund av att jag är gammal. Och ändå säger jag, kan vi gå upp i ringen? 70 är. Så man hjälper varandra. Man hjälper varandra i den här klubben. Det är det som är så jävla bra. Oavsett om jag är 40 eller Kira är 50 eller en boxen är 23. Det är en tight familj. Jag säger hej och välkommen hit. Vem är du? Nej, men tjenare lilla fröken. Josef heter jag. Jag ringer ifrån Uppsala. Tjenare du. Sa du Josef? Ja. Men du, vad härlig du verkar vara. Ja, lika glottad verkar som. Ja, det verkar. Jag precis berättade till dina kollegor. Gick åt helvete med hela bunten idag. Eurosport, Lången, Keno. Och så kom jag in. Ja, men du ser. Vad glad jag blev lilla fröken. Ja, lilla fröken var det länge sedan han var, hörru Josef. Ja, du verkar ju som i alla fall. Från min synpunkt och min ålder. Du, jag tror dig. Du ska få välja en lucka, kära du. Okidoki. Okidoki, Josef. Vilken lucka tar du? Är det du, fröken? Jag vill ha resa eller pengar. Resten vill jag inte ha. Jag har fulla förråd med möbler och elektronik. Du, vi får se nu, vad det blir. Nu är fröken. Man börjar med... Vi borde ha någon sån här nere i hörnet som räknar många gånger du har sagt fröken. Vi tar nu två här nu. Nu ska vi dämpa den. Ja, vi vänder den. Mat får du, Josef, för 15 000. Det är stort, fröken.
Eller hur? Du får laga mat och äta hur mycket du vill för 15 000. Det går åt pipan, fröken. Jag väger redan 124 kilo. Du får väl laga någon nyttig mat då, hörru. Okej, okej. Det ska vi försöka. Du, lycka till. Tack så hemskt mycket. Puss och kram. Tack för själv då. Tja. Hej då, fröken. Hej och välkommen. Vem är du? Kristina heter jag. Hej Kristina. Hej. Var ringer du ifrån då? Jag ringer från Öland. Från Öland. Hur har vädret varit på Öland idag? Jättefint. Det har det, va? Äntligen verkar det som att sommaren är här. Jajamensan, det är det. Hur har du haft idag? Vad har du gjort? Du, min mamma och jag, vi har lagat kåldolmar hela dagen. Det som är så gott. Jajamensan, det har vi gjort. Har ni ätit dem än då? Nej, vi har inte gjort det. Vi har frusit dem allihopa. Vi ska äta dem imorgon, tänkte vi. Vad händer imorgon då? Ja, vi ska vara hemma här och ha det lite trevligt, mamma och jag. Ja, och äta kåldolmar. Jajamensan. Kristina? Jaja. Du ska få välja lucka 1, 3, 4 och 7 har vi kvar. Jaha. Mm. Jag tar nummer 7. Nummer 7. Köksdesign för 20 000, Kristina. Det här passar ju bra. Vi kan göra ännu mer kåldolmar. Ja, det kan vi göra. Du får ju liksom nya grejer till köket alltså för 20 000. Det kan vara en ny kyl och frys eller någon bakmaskin eller ja, vad du vill för 20 000. Ja, men det tackar man för. Ja, men eller hur, Kristina? Vad roligt. Hälsa din fina mamma och... Ja, det ska jag göra. Hoppas kåldolmarna smakar imorgon. Ja, det gör de. Ja, ha det bra. Tusen tack. Hej. Hej då, hej då. Nu är det faktiskt bara en minut kvar innan slussen stänger för vår jackpot. Ni ser, den är snart uppe i 688 000 kronor. Den kommer stiga ett litet, litet tag till. Men har du inte ringt, ring nu. Allt som krävs är att du har en lott. Ring 099 315 80 och ring nu, för det är mindre än en minut kvar. Och på tal om massa kontanter, nu spelar vi Treans bingo. I Treans bingo finns det bara pengar och i alla tänkbara valörer. 100 kronor, 500 kronor, 5 000 kronor och 10 000 kronor är bara några av vinsterna. Får du fem i rad på toppraden vinner du hela 100 000 i kontanter. Lycka till! Bertil 15, etta, femma. Gustav 46, 4, 6. Olof 64, 6, 4. Oj, du har redan fått tre på samma. Får se om turen håller i sig. Olof 62, 6, 2. Ivar 25, 2, 5. Ivar 24, 2, 4. Ja, men nu har det tagit tusan fyra stycken. Det ska du ha. Bertil 6, en enkel sexa. Linda går runt här i läxan. Niklas 42, 4, 2. Men ingen dubbelåt. Gustav 57, 5, 7. Det pågår alltså en bingolottofestival i Leksand idag. Verkar ju vara hur trevligt som helst. Niklas, 33, 3, 3. Bertil, 5, en enkel femma. Bertil, 4, en enkel fyra. Olof 66, 6, 6.
Olof, 61, 6, 1. Nu Anna får du lägga ner pennan, du ska få förbereda dig. Du ska sjunga om en liten stund. Yes. Niklas, 43, 4, 3. Jag lämnar den här. Har du en kvar bara? Ivar, 22, 2, 2. Niklas, 34, 3, 4. Får ni bingo, ring in på 099 400 32 32. Gustav, 48, 4, 8. Ivar, 30, 3, 0. Det är bara tre luckor kvar på luckväggen, så har du fått bingo. Ring in! Niklas, 35, 3, 5. Bertil, 14, 1, 4. Olof, 69, 6, 9. Bingo blev det där. Och har du fått fem i rad, ring då in på 099 400 32 32. Vi har bara tre luckor kvar, och har ni varit uppmärksamma så vet ni att färgfemman har inte gått ut än. Och där finns det ju bilar, det finns 1 miljon att vinna, så tveka inte och ring in. Tack för musiken, killar som är på väg ut i studion här. Tack. Och vi ska kika lite med Linda hur hon har det i Leksand. Linda? Hej Marie! Vi har det jättebra här i Leksand. Jag har en vinnare här med mig. Vad härligt! Jag har Bosse. Hej Bosse! Hej! Du vann storvinsten nu. Absolut. Ja. 100 kronor. Jag fick se bort pengarna. Ja, det är toppen. Ja. Nu klarar han sig hela livet. Roland som är kameramannen. Ja, du kommer klara hela livet, säger Marie. Här har vi nämligen Ulla Dahlman som har fixat min dräkt. Oh! Hej Ulla. Hej Malinda. En applåd får ni här. Jag kan fråga någonting om dräkten. Du får en applåd också i studion. Här kan man inte fråga någonting om dräkten. Jag kommer bara säga att vi har ju känt varandra länge. Och här i Leksand har ni inte bara folkdräkt, utan ni umgås ofta över generationsgränserna. Ja, varför tror du det är så? Vi har ju festat ihop, du och jag. Ja, det har vi gjort. Och nu spelar vi bingo ihop också. Varför är det så, tror du? Ja, jag tror att ungdomarna, om man säger så, ja, de vill komma hem till midsommar och sådär och vara med. Ja. Ja, ta på sig dräkten. Ja, ta på sig dräkten. Ja, precis. Rulla runt i diket. Ja, och sen kan vi inte avslöja mer. Nej, det gör vi inte. Linda, det där hade man ju velat höra väldigt mycket mer om. Jag vet. Men vi hörs om en stund, hörru du. Men det... Ja, det gör vi. Hej, hej. Hej, hej. Ja, som sagt... Är det så där att ni inte har fått bingo ikväll, för det kan jag ju tänka mig att ni är några stycken som inte har fått, så behöver ni inte vara ledsna, för nu kommer någonting för er. Ja, för det är så här att även om du inte har fått bingo ikväll, så har du chansen på en av de här tre luckorna. Allt du behöver göra är att ringa in på 099 315 45, så kan det bli du som blir en vinnare ikväll. Och det finns fina vinster här bakom. Jag tjatar om det, men jag gör det igen. Färgfemman har inte gått ut, så du kan fortfarande bli miljonär. Så har du inte fått bingo, ring in på 099 315 45. Hon har jobbat med Lars Winnerbäck, Eddie Schultz och Staffan Hellstrand. Hon har tolkat både Johnny Cash och Leonard Cohen. Och nu så är hon aktuell med sin nya platta som kanske har årets längsta titel. Av timmarna som gick utan dig minns jag nästan ingenting. Här har ni Anna Stadling. Du kom till mig om hösten, då löven klädde marken. Snart blommar det och långsamt så kommer värmen. No
någonstans långt borta, men ändå väldigt nära. Av timmarna som gick utan dig minns jag nästan ingenting. Och jag älskar dig, ja jag älskar dig. Jag kommer alltid älska. Sa till mig om våren att snart kommer vintern, men jag vill kunna vara hos dig för alltid. När tiderna snälla. Nu så får ni plocka upp era lotter, för det ska lottas ut grejer. Och två stycken kommer att vinna valfri hemelektronik för 20 000 kronor. Ni kan alltså välja en ny TV, dator, Blu-ray-spelare eller vad ni vill för 20 000. Det enda ni behöver är rätt serie och lottnummer. Så har du 2217, 33 418 eller 2217, 17 244, så säger jag grattis till er. Och vi fortsätter med ytterligare en utlottning, och nu är det någonting för alla barnen. Ni kan vinna leksaker. 28 stycken av er kommer att vinna leksaker för 5000 kronor var, och jag kommer dra fyra stycken lottnummer, så har du något av följande lottnummer: 40 089, 11 913 eller 45 142 eller 19 674, så säger jag grattis. Ni får massa leksaker för 5000 kronor. Hejsan och varmt välkommen till Bingolotto. Vem är du då? Hej, jag heter Agneta Dahlman. Hej Agneta. Hej. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Sävsjö. Och vem är du Agneta? Vad jobbar du med om dagarna? Ja, jag gör inte så särskilt mycket. Okej, hur
spenderar du dina dagar då? Ja, och det finns ju allt möjligt att göra. Man kan ju, nu när det är fint väder så är man ju mycket ute och så. Ja. Och sen, ja, det finns alltid att göra. Ja, det finns alltid att göra och nu ska du få någonting att göra, Agneta. Ja, det låter ju bra. Nu får du jobba. Du ska nu får jag jobba. Du ska nämligen välja en lucka. Nej du. Det finns... Spännande. Ja, det finns 1, 3 och 4 kvar. Oj, oj, oj. Vilken ska jag välja då? Mm. Jag tar nummer 1. Nummer 1. Jajamän. Marie väljer vinsten. Jag tar lite hjälp här utav Christian. Jag kommer ställa lite frågor till dig nu. Mm, så att jag kan välja rätt vinst till just dig. Ja. Vi börjar med att kolla, hur är det med ditt matintresse? Gillar du att laga mat, äta mat eller sådär? Ja, det är väldigt stort faktiskt. Det tycker jag är roligt. Det tycker du är kul? Ja, ja. Men då kanske vi sparar lite på den där. Hur är det med att resa då? Tycker du att det är kul att resa? Ja, sådär. Sådär. Ja, men du, då tar vi bort den där. Hur är det? Gillar du att åka båt då? Det är ju lite som att resa också. Nej, det är väl heller ingen höjdare. Nej, den åker bort. Ja. Hur är det med att motionera då, Agneta? Ja, det är... När man äter lite grann så kanske det är bra att röra lite på sig ibland. Ja, det kan det ju vara i och för sig. Ja. Vi sparar lite på den, hör du. Och... Behöver du någon ny TV hemma kanske, eller en ny dator eller kamera eller någon DVD-spelare eller så? Nej, det gör jag väl inte. Den åker bort. Vi har två kvar. Ja, men du, jag tror faktiskt att det blir så här. Jag tror att det blir rätt bra balans här, eller vad säger du, Christian? Absolut. Ja. Det är så här att du vinner mat för 10 000 kronor. Jaha. Mm. Och för att du ska kunna tillaga den här maten på bästa sätt så får du också köksdesign för 15 000. Oj, oj, oj. Och nu så ska du få köpa, ja, kanske lite sportutrustning eller träningskläder eller något sånt där för 25 000, Agneta. Ja, det blir ju en del, ja. Bra. Ja, men du, allt det här är ju värt 50 000 kronor. Och tjena någon då. Det var inte dåligt. Är det inte bra, så säg, Agneta. Jo, skitbra. Ja. Grattis, så ha det bra. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej, välkommen hit. Vem är jag pratar med? Lena. Hej Lena, du ringer ifrån? Umeå. Från Umeå. Du, vi har faktiskt bara två luckor kvar. Ja. Har du hängt med i programmet? Jajamän. Du vet att du har 50% chans nu att kanske vinna färgfemman. Okej. Mm. Vilken lucka tar du? 3 eller 4? Då tar jag nummer 4. Nummer 4. Ha, du hade tur! Färgfemman, Lena! Ja, och jag antar att du vet hur den här funkar. Vem är det som är där bakom och sitter läs? Ja, det är min man. Det är din man. Ja. Han verkar ju glad. Du ska få börja med att välja en siffra. Ja, då tar jag nummer 4 igen. Nummer 4. Hemelektronik för 5 000 kronor har vi där. Och nu? Då tar jag nummer 8. Nummer 8 har vi här. Mat för 10 000. Okej. Är det bra det här, Lena? Ja. Vilken siffra tar du nu? Då tar jag nummer 22. Nummer 22. Hem och fritid för 5 000. Oj. Nu är det bara 2 färger kvar. Mm. Då tar 24. 24. Du, där hade vi köksdesign för 25 000. Så du blev tjock där, så jag vänder tillbaka den. Okej. Men, Lena, du vinner hemelektronik för 5 000. Du får mat för 10 000. Och så får du hem och fritid för 5 000 kronor. Grattis! Ja, tack så mycket. Hälsa din man. Hej då. Hej då. Vi ska kika var miljonen ligger någonstans också, så vi kan sova gott i natt. Där hade vi den. Och så vänder vi tillbaka den. Och sen så vrider vi så här, va? Nu är det så här att det är bara en minut kvar att ringa in på lucka nummer 3. Så har du inte fått bingo och vill vinna det som finns här bakom, ring nu på 099 315 45. Jag lovar att det finns en fin vinst där bakom. Så sätt igång och ring. 099 315 45. Mindre än en minut kvar nu. Hej och välkommen till Bingolotto. Vem är du? Hej du, Marie.
Det här är Märta Bengtsson från Hagfors. Hej Märta! Hej! Vilken underbar energi du verkar ha. Ja, jag har det. Jag är så uppåt nu så du anar inte. Jag blev så glad när jag kom fram för att jag vet inte hur många år jag har spelat på bingolotto och aldrig kom fram någon gång. Märta, nu är det baske med din tur. Och... Ja, det är min tur, men jag har lite ambivalens. Jag vet inte vilket nummer jag ska välja. Ja, men du, jag kan tyvärr inte hjälpa dig, men jag kan i alla fall säga att jackpotten har passerat 700 000. Så välj en siffra här nu. Ja, det är dem jag vill åt, förstår du? Jag förstår det. Ja, jag vill ha dem. Märta, ta ett djupt andetag och så väljer du en siffra. Ja. Jag ser på siffrorna där och så... 11! 11! Ja, Märta. Älskar mig. Du ville åt jackpotten och du fick den. 700 621 kronor. Nej, men det är så perfekt så det går inte an att beskriva. Du, ja? Märta, vi har lite ont om tid här, men jag säger grattis och ha så kul för dina pengar. Kram, kram, kram. Kram, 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 puss. Ja, herregud. Förra veckan så vann 10 av er shopping i Ullared. Och vill du veta om du var en av de 10 så ska du gå in på bingolotto.se, för där är alla vinnarna publicerade. Ikväll däremot så kan ni vinna en båttur. Så kolla på lotten nu och kolla på din slutsiffra. Är den? 1. 0 eller? 6. Så ska du ringa 099 315 70, för då kan det bli du som får njuta av en resa med Hurtigruten i Norge. Den här resan är värd 35 000 kronor och de som har åkt den här kan ju inte sluta prata om naturen och den här mysiga resan. Så har du rätt slutsiffra, ring in på 099 315 70. Nu är det någon som har haft lite tur trots att den inte har fått bingo, så jag säger hej, vem är du? Jo, det är Hildur Andersson. Hej du, var ringer du ifrån? Jag är från Grängesberg. Okej. Du, det finns bara en lucka kvar här. Lucka 3. Ja. Känns det okej att få den, eller? Ja, jag sitter kvar där med. Ja. Du får den här utan mig. Ja. Fritidsresan, Hildu. Får jag resa? Du ska få resa, men vi ska ta reda på vart du får resa. För det här är som ett eget litet spel och du ska hitta ett par utav 2 resmål. Ja. Vilken siffra vill du ha? Det är mellan 1 och 10 här. Ja, vad ska jag säga? Ja, du, jag tar 3. 3, den har vi där. Jamaica för 50 000. Vad tar du nu för siffra? Ja, då tar jag 7. 7. Turkiet för 15 000. Fortfarande inget par, Hildu. Vad tar du nu för siffra? Ja, då tar jag 8. Du, det blir en resa till Turkiet värd 15 000 kronor. Hildu, ha en fantastisk resa till Turkiet. Ja, Turkiet. Ja, Turkiet. Ha det så trevligt där. Ja, jag har läst in detta, kommer jag ihåg. Jag är väl 90 år så. Men du... Jag är så dåligt så 8. Du, vi löser det här på något sätt, Hildu. Du, grattis i alla fall. Och hej då! Va? Hej då! Hörrni, det är så här att ni kan vinna en resa med Hurtigruten i Norge om det är så att du har rätt slutsiffra. Har du det, ring in på 099 315 70 så kan det bli du. Nu så har hon väntat i nästan en hel timme. Det är dags för Irene att stoppa miljonhjulet. Ja, det är ju så här att du får stoppa hjulet precis när du vill. Du har chansen på 1 miljon, bara sådär. Jajamän. Är du redo? Nu är vi redo. Gör ni det här tillsammans? Ja. Lycka till. Där, hjulet stoppat. Det finns inte så mycket mer att göra än att hoppas. Nej,
Där får se 750 000. 1 miljon. 500 000. Lite bilar och kontanter. 750 000. Passerar miljonen igen. Nu börjar det sakta in. Ser du det? 500 000. 750 000. Miljonen passerade vi där. Nu saktar det in. Vi närmar oss 500 000. Oj, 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 kom igen! Irene! 500 000 kronor! Grattis! Tackar. Irene, tackar. Vi vänder upp här lite grann så vi får se dig. Ja, grattis, grattis! Tack. Du får något att dricka där också. Det kanske du behöver. Hörrni, nu är det sista chansen att ringa in på en resa med Hurtigruten i Norge. En resa värd 35 000 kronor. Så har du rätt slutsiffra. Ring in på 099 315 70. Linda, är du där? Jag är här! Du... Vilken vinst! Vilken glädje! Eller hur? Du, jag vill... Leksand! Linda, jag vill bara säga tack glada. Snälla och puss och kram. Tack för att vi fick vara med. Vi är hejdå, jätteglada. Liksom. Hejdå. Ja, tack snälla hejdå. Till alla er som har tittat och spelat. Och grattis till alla som har vunnit ikväll. Tack Anna Stadling och tack The Completels. Vi hoppas att vi ses snart igen. Vi är ju tillbaka nu på söndag som vanligt klockan 7 i 7:an och då kommer Sannex och Ulf Nilsson hit. Plus att vi har Bankvalvet special, så sitt inte lottlösa nu på söndag. Nu håller vi väl tummarna för Sverige mot matchen mot Belgien ikväll. Och jag säger take it away, The Completels! Bingolotto presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Blue Village familjehotell vid stranden, cdom.com, hemelektronik, mobiltelefoni, film och musik och lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet.